allesammans och välkomna till en ny video på min kanal. Och idag så ska vi prata om mina topp 10 parfymer som jag får mest komplimanger för. Och det här är verkligen en så rolig video där jag har fått knäcka fingrarna ordentligt. Hela den här videon är i betalt reklamsamarbete tillsammans med Lyko. Och varför just Lyko? Jo, för att Lyko har upp till 25% rabatt på i stort sett hela deras doftsortiment. Exakta regler står nere i beskrivningen och på Lykos hemsida såklart. Men upp till 25% alltså på massor utav dofter. Och det här har varit en så rolig utmaning. Senaste veckorna har jag knäckt fingrarna, jag har tänkt, jag har kikat, jag har frågat er. Och vi ska alltså prata om de topp 10 parfymerna som jag får mest komplimanger för. Tack så jättemycket Lyko för det här samarbetet. Ni vet att jag älskar att jobba med Lyko. Det är min absoluta favorit webbplats på nätet att handla skönhet ifrån. Jag har jobbat med dem otroligt länge och har planer på att fortsätta jobba med Lyko, because I love it. Så glöm inte bort, massor av parfymer, upp till 25%. Det är en perfekt liten video att skicka till din partner om du vill ha en liten parfym med alla hjärtans dagpresent. Eller så kikar ni in själva på Lykos hemsida för att hitta en present kanske till era partner eller en vän eller mamma eller vem som förtjänar lite extra kärlek på alla hjärtans dag. Eller vet ni vad, så fyller ni bara på med er favoritparfym. Men här kommer alltså topp 10 parfymer som jag får mest komplimanger för. Den första parfymen som jag får komplimanger för överdrivet mest, och det är faktiskt löjligt hur ofta jag får komplimanger för den här. Jag har köpt en stor, fin, ny, fräsch flaska, men jag har pratat om det 1000 gånger tidigare. Det är en het, otrolig och utsökt liten doft, och det är nämligen det här. Det här är Big Mama sizen och den enda i det här som inte är en parfym. Det är tekniskt sett en body mist. Det är 62 pistachio och salted caramel ifrån Sol de Janeiro. Och det här är den stora storleken som ju givetvis säljs på Lyko. Och det är 240 ml. Jag har vanligtvis den storleken, alltså jag brukar köpa den storleken som är lite mindre för att det är lite lättare att ha med. Men den här använder jag så mycket och går igenom så pass mycket att jag köpte den stora den här gången. I den här så är det en väldigt söt doft som har noter som mandel, kola och vanilj. Och som ni hör på namnet då så är det också pistachio, salted caramel. Och den har en liten hint av något litet saltigt, syrligt, jag vet inte, någonting annat. Men den är en söt, sliskig kola, vaniljdröm. Och den här doften, alltså jag måste ta på lite, jag kommer lukta som ett parfymhus sen. Alltså den här doften, alltså jag får så mycket komplimanger när jag har den här på mig. Alltså jag kan på riktigt, alltså det är bara, det är en rolig historia. Jag ska inte berätta roliga historier på varje parfym, jag lovar. Det är bara så roligt när det är den här, för det är verkligen topp nummer ett mest. Annars är de inte rankade, men det här är verkligen den jag får överdrivet mest komplimanger för. När jag stod i kön på våra lokala ICA, en sån här lite mindre ICA supermarket som vi har nära här, så stod jag i kön. Och då såg jag hur damen framför mig började sniffa. Jag bara, gud, har man liksom gått i hundskit eller vad är det? Nej. Då bara vände hon sig till mig och hon ser tjurig ut, den här tanten alltså. Hon bara vände sig och bara, hon bara, åh herregud, sa hon. Och jag bara, gud, vad är det nu, vad har jag gjort? Jag tar ut min AirPod. AirPodsen hör man ju lite runt omkring, så jag hade dem i så här. Ja, plockade ut det. Jag bara, ursäkta, vad menar du? Hon bara, du luktar så gott, vad har du på dig? Och jag trodde inte att jag skulle få en utskällning. Men det var senaste gången som jag vet att någon helt random person bara sa till mig, oh my god, vad gott den luktar. Och jag har hört det förut, jag kommer säkert höra det igen. Den här är en dröm om ni gillar det här söta, kola, vaniljiga. Och för att vara en body mist, eller det är tekniskt sett en hair och body fragrance mist, alltså du kan ha den i håret alltså. Om, för att vara en mist, det var det jag skulle säga, så håller den otroligt bra under dagen. Och nästa lilla doft som jag får otroligt mycket komplimanger för, och det gör mig otroligt glad, och det här har varit min signaturdoft så länge jag har varit någon sån här vuxen liksom. Och det här är min absolut mest omköpta parfym, och även om det kanske inte är min absoluta favoritparfym just exakt idag, så är det lätt min mest använda parfym och en parfym som jag för alltid kommer att ha hemma. Och Fredrik säger alltid att det här är min doft och det här är min bröllopsdoft den dagen vi gifter oss. Det här är inget mindre än Paco Rabanne Olympia. Det här är en väldigt modern och lite udda doft kan man ändå säga. Jag har en tydlig linje i vad jag gillar för typer av dofter. De ska ofta vara söta, mycket vanilj och så. Men den här har en liten blommig vaniljig not. Den har jasmin, vanilj, den har massa andra noter. Men jag tycker verkligen att den här
giftermålet mellan, jag vet inte om man säger jasmin eller jasmin, ni får bråka om det i kommentarsfältet, med jasmin och vanilj, gör att det är en blommig doft utan att kännas superblommig. Den är söt och vaniljig utan att kännas, du vet, såhär bara boom, den är söt, eller boom, den är så. Och Olympia finns ju numera i massa varianter. Det finns Intense, Floral, Solar, och de är trevliga allihopa, men The OG Olympia är en sån där doft som jag ett har använt under en väldigt, väldigt lång period, så jag vet ju att jag får väldigt mycket komplimanger. Men den gifter sig så otroligt fint med min kroppsvärme och mina bodily fluids, så att säga, så som jag doftar, och den gifter sig med någonting enormt, och det här är liksom min, det här är min signaturdoft. Och överdrivet, alltså den är, alltså jag får så mycket komplimanger. Överdrivet mycket faktiskt. Så att ibland kan jag bli så här bara, oh my god. Den är också väldigt, väldigt koncentrerad, ska jag säga. Så man behöver inte mycket. I'm very excited. En doft som är otroligt beroendeframkallande. Den är nästan lite maskulin, tycker jag. Den är absolut, eller maskulin kanske är fel uttryck, men den är definitivt mer unisex, alltså inte en typiskt marknadsförd kvinnlig parfym, än resten på det här bordet. Jag har en till som också är lite så här, ja, men du vet, unisex, men den här definitivt skulle funka för män också, även om den är typiskt marknadsförd till kvinnor. Och det är den här. Det här är ifrån kändismärket Ariana Grande, och Ariana Grande är mitt absoluta favoritkändisparfymmärke. Det är inte något svårt. Jag har alla dofter förutom de två nya som inte jag är säker på om de finns att köpa än. Jag ville gärna beställa dem sist då, när jag beställde lite för den här videon och så, för att ha typ till exempel den här, min flaska är inte så här fin, kan jag säga. Eller det här är min nya flaska, men min gamla flaska är inte så här fin. Men hur som helst så har jag alla Ariana Grandes parfymer förutom då de två nya. Och det här är Cloud. Det här är en, vad ska man säga? Alltså det är, jag vet inte riktigt hur jag ska beskriva det. Det är noter i den här som är, det är lite lavendel. Ni vet att lavendel är inte min favoritnot, men den har lite lavendel i sig. Den har bergamot som inte heller har varit en favoritnot, men som jag egentligen tror är det, för den finns ju typ alla mina favoritparfymer. Och den har också en jättefräsch och söt not av päron i sig. Det här är ju en så kallad dupp, om nu en parfym kan vara en dupp, på den otroligt välkända Baccarat Rouge. Och det är enligt mig kanske antagligen den bästa, eller den närmaste parfymen på marknaden för Baccarat Rouge, som kostar flera tusen kronor. Och den här är så ljuvlig. Alltså den är ljuvlig verkligen. Den är liksom lite mystisk, lite flörtig, och jag tycker faktiskt, och alla kanske inte håller med mig, men jag tycker definitivt att den här är ganska unisex, och det tycker jag är den här väldigt friska noten. Så om man har en om man är en person som gillar en friskare, ändå lite söt, inte direkt blommig, men lite grönare doft, så kommer ni att tycka om den här. Och det finns en anledning till varför det här är Ariana Grandes bästsäljare, för den är absolut ljuvlig. I love it. Och sen så gillar jag sånt här då. Man kan också ta bort den här för övrigt om man inte vill ha hela, men jag gillar det. Jag tycker det är gulligt. Jag tycker att parfymflaskor ska vara söta och extraordinary och trevliga. Vad ska jag säga? Nästa lilla parfym är återigen en väldigt, jag har nog, när jag tänker efter, två stycken unisex till, eller vad man ska säga, som skulle kunna passa typ alla, eller så, förutom det traditionellt, vad ska man säga, marknadsförda. Och det här är YSL's Libre. Som ni ser här så har jag bara en liten mini. Och varför har jag det? Jo, för att när jag höll på att göra i ordning den här videon, då slängde jag min stora 100 milliliter YSL Libre i golvet. Så det är två dagar sedan, och mitt badrum, eller typ, jag tappade den på typ mellan badrummet och min hall, doftar numera permanent, tror jag, YSL Libre. Och som tur är, jag hade redan planerat klart den här videon och så, som tur är så hade jag en liten mini, den här tror jag att jag har fått i en av adventskalendrarna, men den ser ut som den stora, så att jag tänker att ni kan se, ja, ni känner ju igen den säkerligen. Den här har noter som basilika, violblad och läder. Och som ni förstår, ofta när en doft har läder i sig, absolut inte alltid, men när den har en läder
komponent, doftnot, så är den ofta ganska unisex och skulle kunna passa många fler än det traditionellt kvinnligt marknadsförda. Den här är ljuvlig. Den är inte söt, eller den är inte speciellt söt. Alla dofter tycker jag typ, eller nästan alla, har en liten söt not. Ofta tycker jag att de ligger i toppen eller i hjärtat. Och sen så när den har lagt sig under dagen så försvinner det lite grann. Och noter som typ läder, rökighet så tar över. Jag ser inte att det alltid är så, på mig är det ofta så. Och den här är så. Den börjar som en väldigt fräsch, mysig doft och går ner till en väldigt sexig, jordnära och vuxen doft utan speciellt mycket sötma. Och det här är en utav få dofter i det här, vad ska man säga, i den här videon som inte är speciellt söt, nästan inget alls faktiskt, kanske precis vid applikation. Och den skulle passa alla som gillar en mer androgyn, eller nej, jag vet inte om man säger så när man pratar om dofter, men ni förstår, vi säger unisex, det är väl det som är lättast, men som är liksom, den skulle passa otroligt många människor. Jag är inte ens riktigt säker på om YSL eller Yves Saint Laurent, om YSL marknadsför den här bara till kvinnor. Lite osäker faktiskt. Den kan mycket väl marknadsföras till män också, för det är en otroligt trevlig doft. Jag vet att Fredrik har använt den några gånger och sådär. I like it a lot. Nästa doft i den här är vad jag tror är den billigaste milliliterpriset under hela den här topp 10 komplimangvideon. Och det är ifrån ett av mina absoluta favoritparfymhus, det är nämligen Alyssa Ashley. Och Alyssa Ashley har jag pratat om ganska många gånger på min kanal. De dyker ofta upp, de har varit med mina årsfavoriter, jag har älskat dem. Min absoluta personliga favorit av de här myskserierna är Amber Musk, som ni säkert har hört mig prata om. Men jag får så jävla mycket komplimanger när jag har Red Berry Musk på mig. Och varför då? Jo, det är en väldigt lyxig, billig doft, eller vad man ska säga, definitionen av billig är väl, prisvärd är väl kanske bättre. Den är väldigt, den luktar dyrt. Den är väldigt mjuk hela vägen. Den ändrar doftnod hela dagen också, som de flesta parfymer gör. Alla ändras typ under dagen. Men den är också, den är sensuell alltså. Jag gillar den mycket. Den har rosépeppar, röda bär och mysk. Det är alltså en söt parfym med röda bär, men det är inte sötman som man får från till exempel vanilj eller så, utan det är verkligen den här citrussötheten ifrån bär tillsammans med mysk som gör det till en otroligt rund doft. Och mysk är ju en sån här grej, antingen älskar man det eller älskar man det inte, men det är en av de vanligaste doftnoterna i parfym och en helt ljuvlig sådan. Sen är rosépepparn på toppen och bara sprinklar, du vet, lite spice, lite sensualitet, lite sexighet på den. Och jag kan säga det att när jag hade gjort en video där jag pratade om alla de här fyra då i myskserien tidigare 2022, någon gång mitt på 2022, min syster älskar den här. Det här är hennes nya signaturdoft, hon använder typ ingenting annat numera. Och hon är kinkig, ska jag säga. Jag gillar i regel väldigt mycket dofter, men hon är kinkig. Och både när hon och jag har på den, det har vi pratat om så mycket, vi får så mycket komplimanger när vi har den här på oss. Och jag tror att det handlar om att sötman i den är inte det typiskt klassiska, typ den här typen av sötma, alltså som blir kola, karamell, så, utan det är mer en bärsötma. Och mysken som rundar av den, så den är absolut ljuvlig. En sista doft som jag får otroligt, eller inte en sista doft, men nästa doft som jag får otroligt mycket komplimanger för, och det, alltså jag fattar ändå, men alla tycker alltid att jag är så fräsch och pulserande och wow, jag har precis duschat och jag är fräsch, den typen av vibe. Och det är precis den viben de har gått efter, tror jag. Det här är ifrån märket Clean, som har dofter, precis som det låter också, som är väldigt rena. Det här är Soft Laundry. Jag vet att det finns flera stycken, jag har 5 tror jag Clean parfymer, och de är otroligt unika mot alla andra parfymmärken som jag har testat. När den här heter Soft Laundry så menar jag, den här doftar nytvättat, nystädat hus på bästa möjliga sätt. Det finns ingenting, vad ska man säga, nu har jag ju mycket annat på mig, men det finns ingenting i den här som skriker, vad ska man säga, sutt eller klibbigt eller tungt. Den är väldigt lätt, den är väldigt fräsch, den har dofter som päron, mysk. Jag tror att näckros är en av de största noterna i den här, om inte jag missminner mig. Men fräschheten i den här är helt sjuk. Alltså jag kan inte beskriva. Och när jag menar, alltså har ni någonsin gått in i
Så det är klart att ni har någon gång ett hus eller lägenhet, du vet. Man har skrubbat varenda liten kärn, du vet. Det är inför jul, du vet. Det är inför midsommar, du vet. Det är inför ens 30-årskalas. Det är så rent överallt. Och man går in och bara... rent. Oh. Och det är precis så här den luktar. Eller doftar. Och den är... wow. Om du är en person som ett... inte tål så mycket parfym för att du får lätt ont i huvudet och så, inte allergisk liksom, det förstår jag i en annan kategori, men om du typiskt har väldigt lätt för att få ont i huvudet av parfymer eller tycker att saker är för överväldigande och starkt eller för sött eller för tungt, då tycker jag att du ska titta in på Clean, för de har otroligt milda och härliga dofter, och min favorit är Soft Laundry, och det är också den som jag får vansinnigt mycket komplimanger för. Och det är liksom så här bara, oj, vad använder du för tvättmedel? Och man bara, det är min klinparfym. Gör det, i alla fall. Ska vi ens prata om nästa? Det ska vi, men vi ska hålla det jäkligt kort, för den här har jag tjatat om. Oj, vad jag har tjatat om den. Och nu är vi tillbaka på sött, sliskigt. Den är... unik mot de andra söta sliskiga, och jag ska berätta alldeles strax, den har saker som vanilj såklart, jasmin, som jag inte kan säga, säger man jasmin, jasmin, och apelsinblom, och det är inget mindre än My Way ifrån Giorgio Armani. Och generellt så tycker jag att Giorgio Armani är ett helt fantastiskt dofthus också. Jag tycker att de är en av de bästa, om inte det bästa, i den prisklassen. När vi snackar YSL, vi pratar Giorgio Armani, vi pratar, ja men ni fattar, vi pratar den liksom prisklassen. Då är Giorgio Armani en mästare. Och det här är en väldigt, väldigt söt, ganska tung doft. Som, ja ni ser ju mycket jag använt den här, jag vet inte ens hur många flaskor såna här jag heller har köpt. Jag har alla varianter utav My Way också, de har släppt en ny nyligen som ni definitivt borde kika in om ni älskar My Way. Den är så ljuvlig, de har intense, de har floral. Och det är en blommig doft, men missförstå inte, den som heter My Way Floral är mycket, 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 mycket blommigare än vad den här är. Och den är söt, ljuvlig och lite blommig. Och jag får alltid otroligt, det här är också en sån här doft, den måste gå så bra med min personkemi, eller vad man ska säga, för att, wow, vad många som bara är så här, oh my god, vad har du på dig? Mina vänner när man kramas, du vet, man ska ha lite, dricka vin på fredagskvällen, och de bara, vad har du på dig? Då är det, alltså, varje gång, de är som blodhundar med den här. Jag vet att alla, och då menar jag alla i hela världen, älskar Yves Saint Laurent Black Opium. Och tro mig, jag gillar den också. Jag tycker att den är härlig och trevlig, men här har vi en mer spännande, vågad och beroendeframkallande doft ifrån YSL, och det är deras Black Opium, men den heter då, och det här vet du hur man uttalar, jag tror att den heter Illicit Green, som ni ser är den här lilla grejen i mitten, grön istället för den klassiska rosa, lila varianten ni vet. Och det här är en mycket mer, om du gillar Black Opium men också gillar citrus, då är det här, vi sprutar lite här, det kommer dofta som en parfymfabrik idag, och det är helt okej. Åh, den är liksom, det är som Black Opium har fått en lite mer beroendeframkallande, vågad lilla syrra, och den är ljuvlig. Den har saker som jag tycker sticker ut, den har samma som Black Opium, ni vet det här vaniljiga, söta, kvälls, hej jag ska ut och klubba doften. Men, sen bryter den av med typ mandarin och jasmin, och gör den då till en citrusigare, fräschare variant av Black Opium som är så vågad och så sexy, och jag älskar den. Och färgen på den här är ju helt ljuvlig, alltså åh, är det fantastiskt, och jag får så mycket komplimanger för den här, och jag vet inte vad jag ska säga, it's just lovely guys, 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 den är ljuvlig, åh så mycket komplimanger jag får för den, åh, I really love it. Vi är tillbaka på Giorgio Armani igen. It is what it is. Jag älskar Giorgio Armani som ett parfymhus, och de gör otroligt trevliga dofter. Och det här är väl antagligen en av världens mest sålda parfymer, jag kan inte tänka mig någonting annat. Med all rätt. Den här ser ju bra sliten ut. Korken är på vift. Flaskan är från liten, den är repig. Jag har haft med mig den så mycket. Det här är 100 ml utav parfymen Si ifrån Giorgio Armani, och om ni tittat på tidigare parfymvideor hos mig så vet ni att jag älskar Si Flora, som inte görs längre, men det här är alltså originalet, och det är en väldigt vuxen, kraftfull, modern, unik doft igen.
Den har någonting på toppen som jag tycker är väldigt utstickande, svart vinbär. Det gör att den är fräsch och citrusig, men samtidigt återigen ett bär, precis som jag pratade om med Red Berries från Alyssa Ashley. Sötheten är, förstår ni vad jag menar? Alltså, den är liksom lite där som ett bär ger, men syrligheten och kicken som ett svart vinbärs knopparna, alltså cassis liksom, ger. Och sen har den också bärnstensträ, vad det nu är för någonting. Jag var tvungen att googla det och jag bara, what is this? Men det är en lättsam, vuxen, modern, fräsch doft som, alltså det finns en anledning till varför det är en av världens mest sålda parfymer. Och det är också en av mina mest använda. Alltså ärligt talat, förstår ni hur mycket parfymer jag har? Och det här är en 100 ml. Alltså jag har använt skiten ur den här. Och den är så bra. Den är så bra. Vi ska avsluta med den mest komplimanggivande blomdoften i min, hela min kollektion. Jag har aldrig fått så mycket komplimanger för en blomdoft i hela mitt liv. Och jag har en hel del blomdofter för att jag gillar blommiga dofter. Men det här är en utsökt beroendeframkallande blomdoft som jag tror att ni kanske allihopa någon gång har doftat på med all rätt. Och det är inget mindre än Flower Bomb ifrån Victor och Rolf. Den har i huvudsakligen patchouli, apelsinblomma och jasmin. Det var det svåraste. Lova mig att ni lämnar en kommentar. Säger ni jasmin eller alltså eller jasmin? Jag måste veta så att jag lär mig någon gång. Du vet, en del ord, du vet, jag bara hakar upp dem så mycket. Men apelsinblomman i den här gör den här ljuvlig. Det här är en ganska stark blomdoft. Återigen väldigt lik Olympia på det sättet att den är väldigt kraftfull. Du behöver ganska lite. Men vilken blomdoft. Alltså på sommaren använder jag den här så mycket. Och jag har, alltså, the amount of people genom åren som har bara så här: ursäkta, vad är det för blomdoft du har på dig? Eller vad är det som doftar så mycket blomma? Det är nästan alltid den här. Ljuvlig, otroligt balanserad blomdoft. Åh, den är så trevlig. Apelsinblomman och patchoulin tillsammans gör en så ljuvlig doft. Och det här, hörni, är mina 10 mest komplimanggivande parfymer, säger man så. Det låter helt skitkonstigt. Topp 10 parfymer som ger mig mest komplimanger, det är de här. Här finns det någonting för alla, ska jag säga. Och jag kan säga det rakt upp och ner, att den här doftuppsättningen är helt ljuvlig. Så hojta till alla ni känner att du vill ha en parfym på Alla Hjärtans dag. Eller varför inte unna dig en själv, för tusan. Upp till 25% rabatt på majoriteten av parfymerna hos Lyko. Jag lämnar alla detaljer som vanligt under videon. Det finns också en länk där, annars går ni bara raka vägen in på Lyko. Och jag kan säga det som sagt, upp till 25%, det är riktigt bra på parfym. Oavsett hoppas jag att ni hittar någonting roligt hos Lyko. Tack för att ni kikade på den här videon. Och glöm för tusan inte bort att prenumerera. Så syns vi igen snart.